Hello everybody, I hope you have a wonderful day. I'm Max Thorn and today I'm gonna interview Emma Wiklund from Sweden, UNHCR, United Nations High Commission for Refugees. And you might wonder why interview an help organization, an aid organization? What does that have to do with business? Well, that's what we're gonna dive right into in a second. What is most important for me, and that's been taught in religions, and when business and life speakers talk like Tony Robbins, Jim Rohn, Les Brown, and in books like The Richest Man in Babylon, and many other places and scenarios, is that giving tenth, giving back of what you earn. Basically, what you are blessed with, you send back out into the world. UNHCR helps people that doesn't have much of a chance to do that. They are on the run, and their main concern is survival. So I want to acknowledge their work. But a powerful thing to remember is that these are things to apply already when you have little or nothing. And if you don't have money, what else could you give? And giving back to society, its community and the world is key to running a healthy business long term and to move the world in a loving direction. And that's the place we want to live in, basically. And apply this to your life and start to see the magic showing up in your life. In the end of this interview, we will also cover a little bit how you might be able to start your own help organization. Maybe you have a project that you think is the most important project and you think should be created to bless this work. Let's dive right into it, okay? Kan du berätta lite, vad är din roll här på UNHCR? Hur ser en dag ut för dig? Jag är... trevligt att få vara här förresten. Kul att träffa dig igen. Ja, men Sverige för UNHCR jobbar jag för. Och jag är ansvarig för företagssamarbeten och partnerskap. Så min uppgift är att med hjälp av näringslivet samla in pengar. Och se till så att fler företag och personer från näringslivet förstår värdet i att hjälpa oss med framförallt pengar. Mm. Så en dag kan vara väldigt varierande. Ofta så har jag ju en hel del möten och då är det möten med dels våra befintliga partners eller företag som vi jobbar tillsammans med idag som kanske vill ha lite rapportering, vi går igenom hur deras pengar har använts, vad vi har på gång just nu. Mm. Det kan vara att jag skickar ut nyhetsbrev, det kan vara att jag bara skickar ut ny information om det till exempel har uppstått en kris runt i världen som vi behöver informera våra partners om. Och sen är det ju mycket möten med nya företags potentiella givare som jag träffar också då. Och mycket ut och nätverka för att sprida kännedomen om Sverige för UNHCR och vad vi gör. Mm. Så det är väl ungefär det skulle jag vilja säga. Ja, ett varierat arbete. Ja, det är varierat. Härligt. Ja, verkligen. Vet du, det var lite viktig fakta för oss som inte har superkoll på UNHCR. Då. Vad skulle det vara? Historia när det startades? Och... Precis, det är en väldigt spännande historia. UNHCR firar faktiskt 70 år nästa år. Mm. För UNHCR startades 1950. Och hade som uppgift, UNHCR står för United Nations High Commissioner of Refugees. Mm. Så att vi tillhör faktiskt FN, var en flyktingorgan. Och det betyder att vi har mandat av FN och vi har som uppgift att skydda alla flyktingar runt om i hela världen som har tvingats på flykt. Mm. Och det betyder också att vi aldrig kan säga nej till en kris till exempel, utan vi måste alltid kunna vara på plats oavsett resurser egentligen. Mm. Så det är ett enormt stort ansvar som vilar på oss. Mm. Men också väldigt fint att få ha det uppdraget, även om det är väldigt utmanande. För vi behöver ju hela tiden mer pengar och fler människor tvingas på flykt. Idag är 68,5 miljoner människor på flykt ungefär. Och det är den högsta siffran någonsin. Mm. Och när UNHCR startades 1950 så trodde man att det var liksom, toppen var nådd ungefär efter andra världskriget. Att det var, man skulle bara behövas kanske i
något år eller två och sen skulle det gå över och det skulle bli bra. Men så har det ju tyvärr inte blivit, utan det uppstår ju nya kriser hela tiden. Och framåt, om man tittar på framtiden framöver, så förespår man ju att det kommer komma en ny typ av flyktingar som är tvingande på flykt på grund av klimatet och miljön. Mm. Och den siffran är inte speciellt rolig att ta in faktiskt. Nej, så det är väl lite historien kring UNHCR, att man började i väldigt liten skala. Men man såg också efter resans gång att behoven och kriserna ökar, eller uppstod på nya platser runt om i världen. Så idag finns vi i 138 länder och vi har 10 800 personer som jobbar ute i fält. Mm. Och Sverige för UNHCR, som jag jobbar för, är en insamlingsstiftelse. Och vårt uppdrag är att samla in pengar och sprida kunskap och information om flyktingars situation. Så vi jobbar inte härifrån med själva flyktingar, så, utan vi samlar in pengar och vi kommunicerar åt UNHCR. Så om någon blir taggad här och bara känner att jag vill ju hjälpa till nu direkt, kanske skänka eller jobba på något sätt, eller vad finns det för sätt att hjälpa till liksom? Mm. Det man kan göra som privatperson till exempel är att bli månadsgivare med en valfri summa i månaden. Det är en otrolig bra grund för oss, för då vet ju vi att de här pengarna kommer in varje månad. Och man sätter ju beloppet själv då. Det är ett sätt. Om man är företagare så får man ju jättegärna kontakta oss för att titta på ett skräddarsytt upplägg till exempel. Hur vi skulle kunna utveckla någon form av samarbete eller partnerskap. Vi jobbar ju, vi har digitala paket där man får möjlighet att använda till exempel en mailfot från oss och en banner och logotyp och sådär, beroende lite på hur mycket man skänker. Men alla bidrag ser vi som lika viktiga och vi försöker skräddarsy lösningar som passar båda helt enkelt. Men det är väl de två sätten som är absolut bäst skulle jag vilja säga. Mm. Så ett för både privatpersoner och även företagare. Vi har ju inga tjänster att kunna jobba i fält till exempel. Utan då får man kontakta UNHCRs huvudkontor och se vad det finns för uppdrag där då. Vad var det de? Var de nere i? Ja, precis. Finns i Genève och Köpenhamn. Jag är lite osäker på vilket kontor man ska kontakta däremot. Men om man brinner och vill lösa det, då löser ni det. Precis. Och sen kan man även hjälpa till och jobba. Vi söker faktiskt, och det kan ju vara bra att veta. Vi söker inför sommaren och inför högsäsongen, så söker vi även värvare. Och nu har vi ett fantastiskt gäng med värvare som jobbar i vårt face-to-face-team. Och de flesta av dem är dessutom flyktingar som har fått hjälp av UNHCR i sina länder där de har flytt ifrån. Och de här jobben innebär att man då pratar med människor ute på stan och värvar nya månadsgivare. Och det behövs alltid förstärkning till de här fantastiska teamen som är grymma. Framförallt sommartid till exempel. Och när det är högsäsong. Så det är också ett annat sätt om man skulle vilja ha ett roligt extra jobb och känna att man faktiskt kan bidra ordentligt. Och då kan man gå in på vår hemsida sverigeforunhcr.se, för där ligger de tjänsterna ute också. Ja, jag har ju jobbat som värvare tidigare för en annan organisation och jag kan säga att det är väldigt härligt arbete. Och man är ute i det friska vädret och pratar med människor och får upplysa antingen dörr eller face to face. Jag kan rekommendera det starkt. Ja, Efter en liten paus, vi ska dricka ett glas vatten, så fortsätter vi och frågar varför just du blir så. Där då, välkomna tillbaks.
Helt enkelt, vad är det som gör att du inte bara vill ha ett vanligt jobb och sådär och någonting som känns bra att jobba för varje dag istället för att vara som oss vanliga? Eller som vanliga. Ja, precis. Jag har alltid brunnit. Det är faktiskt, det här är mitt drömjobb. Det är hit jag har varit på väg hela tiden. Det känns som att jag har hittat hem. De kommer få bära ut mig härifrån, bokstavligen. Ja. För att jag känner att jag aldrig skulle kunna tänka mig att göra någonting annat. Men det är precis de frågorna jag själv brinner för. Mm. Jag har alltid varit mån om andra människor. Alltid engagerat mig i människor som har haft det svårt. Tycker att det finns otroligt många orättvisor i världen. Och att då kunna känna att jag kan kombinera mitt arbete och känna att jag går till jobbet varje dag och gör världen lite bättre. Det är ju en sån otrolig tillfredsställelse och kick. Och jag kommer ju från näringslivet och har jobbat i vinstdrivande bolag väldigt många år av mitt liv. Jag har jobbat med försäljning i 24 år och så. Vilket jag också tycker är väldigt roligt. Men att kunna kombinera mina kunskaper och erfarenheter från näringslivet in i en sån här organisation där jag verkligen känner och ser vilken skillnad pengarna vi får in gör. Det är magiskt. Det är ett tips till alla där ute också. Även fast man kanske inte jobbar med sitt drömjobb än, så kan det vara en hoppplanka till det, för att det krävs andra kunskaper för att sen kunna ge värde till UNHCR till exempel. Liksom. Ja, men verkligen, så är det. För det känner jag ju väldigt tydligt nu när jag jobbar här. Så att en organisation är ju som ett företag, fast egentligen inte, för vi är ju inte vinstdrivande. Men har man erfarenhet från att jag har jobbat vinstdrivande i näringslivet, så kan man ofta bidra med den kunskapen in i en organisation på ett sätt som kanske inte är helt naturligt för en organisation som inte är vinstdrivande. Så det är en otroligt stark kombination att ha båda de benen. Och du hade jobbat för BRIS innan också? Ja, men exakt. Jag har jobbat för BRIS i 3 år också. Med företagssamarbeten och event. Så att det påminner lite om det här uppdraget som jag har nu. BRIS är ju en nationell organisation som gör fantastiskt mycket nytta också. Men här känner jag att jag verkligen får jobba globalt med otroligt mycket stora frågor och problem. Och det finns stor potential kanske även att jag kommer förhoppningsvis få åka på en fältresa här till någon av de drabbade länderna och sådär. Så men annars är väl, det är inte så stor skillnad på att jobba för BRIS eller en nationell organisation. Eller en stor, men det här är ju ett större sammanhang. Plus att UNHCR är ju en FN-organisation. Och om man, förutom att lära sig i näringslivet, finns det några andra sätt att utbilda sig kanske, för att man tänker okej, jag vill göra något mer än att vara en värvare, jag vill göra en tyngre insats eller vad man ska säga, allt är viktigt, men precis. Finns det något sånt? Det finns ju utbildningen inom insamling och fundraising som är jättebra att titta närmare på. Nu vet jag inte exakt vart de utbildningarna går, men det finns ju även lite fristående kurser och så där man kan lära sig mer om just de här områdena. För det är otroligt intressant och lära sig mer om de grunderna. Sen finns det ju även, som jag skulle rekommendera, det är väl också just kommunikation är väldigt viktig i en organisation. Kommunikationsbenet och även PR tänket. Så en kommunikationsutbildning kan också vara väldigt bra. Och om någon nu känner att UNHCR är grymt, men jag har det här projektet som jag brinner för och jag vill starta något eget. Har du något litet tips på kanske hur de ska gå tillväga eller etablera sig? Precis, framförallt så här handlar det ju om att ha någonting som man känner att man brinner för och kanske också göra en ordentlig research på vilka organisationer som finns idag. Finns det något liknande? Är det kanske bättre att jag lägger min tid att gå in med min kompetens och min idé i en redan existerande organisation? Och är det någonting helt nytt som man känner att man brinner för och har en ny idé?
Då tycker jag bara att man ska absolut starta upp. Sen är det ju mycket liksom regler och krav som ställs på en organisation. Det är ju fri, man kanske ska kontakta som är frivillighetsorganisationernas förening. Och sen kanske man även måste kolla med Skatteverket. Och jag har absolut ingen erfarenhet kring att starta stiftelser eller någonting. Den kunskapen har jag inte. Så man måste vara beredd på att helt enkelt, det här kan ta några år. Ja. Men om du är brinnande för det så tror jag du klarar det. Precis. Är det något mer du känner att jag har glömt att fråga dig kanske som är viktigt för tittarna där ute? Nej, men jag tycker att jag har fått med mycket och jag tycker att jag har fått dela med mig dels av vår verksamhet och sen just att det finns så otroligt mycket som man kan bidra med och pengarna behövs. Och man kan verkligen gå in på vår hemsida också och läsa på lite om olika områden. Vart vi jobbar just nu, vart behoven är störst. Det finns väldigt många gömda flyktingkriser. Det finns en kris i Yemen till exempel, ett hemskt inbördeskrig som man inte pratar så mycket om i media. Där det behövs väldigt mycket resurser. Så att är man intresserad så skulle jag väldigt gärna vilja att man går in och tittar på vår hemsida. Läser lite mer om de olika kriserna och projekten och ser om det är någonstans man känner lite extra för och vill bidra till. Om ett företag nu ser det här och vill kontakta dig, hur får man tag på det? Precis, då kan man också bara gå in på vår hemsida och gå in under företagssamarbeten så hittar man mina kontaktuppgifter där. Så det är också lätt. Ja, men super. Ja. Då får vi tacka så otroligt mycket. Tack Emma. Tack så hemskt mycket. Jättetrevligt. Tack. And as always, stay blessed and be your best.